Mina damer här, välkomna till Sverige. Ja, ni två. Har ni något att förtulla? Nej, skulle vara han där då. Jösses. Hallå, vad glor du på? Jag har aldrig sett en jordnöt. Så man handlar chokladstjärnor i Sverige. Nu har M&M's landat i Sverige. Just det. Ge dem ett bra välkomnande.